Årets Style Music Awards går till Loop Troop Rockers, eller hur? Det känns jävligt kul, fan. Vi är inte sådana som vinner priser. Det känns jävligt hedrande just att det är hemstan och att få den här uppmärksamheten. Tack som fan till Style, tack som fan till Västerås som har fostrat oss. Morsan, farsan, han på hörnet. Och hon där på mitten. Hon där längst fram i blicken. Tack.